Vi avslutade förra timmen lite om det här om att tala om att det är olika typer av bön. Och en av de starkaste är ju då en bön i enhet. Där vi är överens och eniga i det vi ber i. Och lägger lite vårt egna åt sidan. Att vi liksom står tillsammans med den som leder bönen. Jag tror det är jätteviktigt att lära sig att be tillsammans med den som leder bönen. Och inte tänka så mycket på, var det rätt eller var det korrekt eller skulle det vara så eller skulle det vara så. Utan istället vara med och stödja upp i den bönen. Och framförallt när man är överens om någonting, att man ber i överenskommelse. Och ber i enlighet med det man har kommit överens om. Och inte plötsligt börja be om någonting helt annat. Utan man håller sig till det man är överens om. Sen så kan man be om någonting annat när det är klart. Men att man alltid avslutar en sak åt gången. För styrkan är just det här att be tillsammans. Amen. Och vi ska titta lite snabbt här. En är ju att begära något genom bön. Amen. 10:6 är vi på. Och det är Matteus 21:22. Allt vad ni ber om i er bön skall ni få när ni tror. Amen. Allt vad ni ber om. Daniel. Här. Allt vad ni ber om ska ni få när ni tror. Halleluja. Det var vi var inne på det innan också. Det att vi måste tro. Att vi har det. Amen. Om vi så har tro lite som ett senapskorn. Så är det liksom tillräckligt. För att flytta ett helt berg. Halleluja. Vi har visst inte så många berg här i Skåne. Men det finns en del andra bekymmer att flytta på. Som kan stora som Mount Everest. Halleluja. Och som sagt, Markus 11:24 säger, tro att ni har fått det och det skall vara ert. Amen. När du ber bön så tror du att Gud svarar. Som vi pratade om innan, släpp inte in tvivlet. Släpp inte in om, kanske, eller hur ska han göra det? Jag tycker det är så härlig vittnesbörd från faktiskt en väldigt duktig predikant och bibellärare. Som blev sjuk och hamnade i rullstol. Härlig helande predikant var hon också. Men hon blev sjuk och hamnade i rullstol. Och blev sittande i den här rullstolen och hon bad till Gud om att bli helad och proklamera löften och allt som man ska göra. Men inget helande. Så till slut så tänkte hon, det får bli som Gud vill. Och så kom hon på sig själv när hon tänkte det. Men förresten, jag har ju hela tiden tänkt på liksom hur Gud ska göra det. Hon tänkte, nej, jag får släppa allsamma. Gud, jag bara förtröstar på att du ska hela mig. Och jag är helad vid Jesus sår. Och hur du gör det ska jag inte ens tänka på. Och det tog inte lång tid så kom hon till ett litet bönemöte. Där det satt 3-4 äldre damer. Och de skulle ha ett litet enkelt bönemöte tillsammans. Och mitt under bönen, de bad inte ens om helande. Så säger bara en helig ande på insidan. Nu är du helad, ställ dig upp och gå. Och hon bara ställde sig upp och gick. Amen. Halleluja. Och vet du vad? Det är just det där. Vi börjar tänka, ja men hur ska han göra det? Och vad häftigt om han gör det på den konferensen där. Eller när den där helande predikanten ber för mig och så vidare. Vi börjar måla upp bilder på hur Gud gör det. Men Gud, låt Gud ta hand om det. Bara släpp det. Tro det. Tro att han gör det. Tro att han gör det. Tro. Där ligger hemligheten. Amen. Och som sagt, Filipperbrevet 4:6 säger, gör er inga bekymmer. Amen. Gör dig inga bekymmer överhuvudet. Bekymra dig alltså inte om hur Gud ska svara. Utan bekymra dig istället över
Att om du har tro nog själv på att han verkligen gör det. Amen. Det kanske du ska bekymra dig lite om. Halleluja. Och som sagt, endräktig bön. Alltså Apostlagärningarna 4, 23, 30. Tillsammans i bön. Hela platsen skakade. Oh, det är endräktig bön. Alla bad samtidigt och vadå? Samma bön. Det var ingen som höll på med sin egen manshow. Det var alla bad samma bön. Och var liksom tillsammans med den som ledde bönen. Amen. Och det resulterade i vad då? I Apostlagärningarna 4:31 resulterade i mirakler. Och de talade ordet med stor framgång och frimodighet. Varför då? Därför de bad om frimodighet och Gud svarade på deras bön. Och de gick ut och förkunnade ordet med stor frimodighet. Halleluja. Och Apostlagärningarna 16:25-31 är en fantastisk historia om Paulus och Silas. De blev satt i fängelse. Och då tycker man, ja men då hade de ju all rätt att sitta. Åh käre Gud, nu är det synd om oss. Nej, det gjorde de inte alls. De gick in i bön och lovsång. De började lovsjunga och tacka Gud. Halleluja! I kedjor satt de fastkedjade i det innersta rummet, fängelsehålan. Och där började de sjunga lovsånger så alla i fängelset kunde höra dem. Det var ingen tyst bön och tillbedjan där inte. Utan det var en högljudd, vild bön med lovsånger och tillbedjan. Och vad det resulterade? Jo, det blev ett helt jordskalv. Och alla fängelsedörrar liksom for upp. Och alla bojor föll av. Jag tycker det var ett bra jordbävning alltså. Det var så exakt. Så alla fångarna blev fria. Halleluja. Och vad skedde? Jo, hela hushållet till den fängelsevakten blev frälsta. Och tog med ut Jesus Kristus som sin personliga frälsare. Halleluja. Vad var det Paulus sa innan? Vad var resultatet av våra bön? Jo, att människor skulle få lära känna sanningen. Det är frukten av vår bön. Det är att människor blir frälsta. Wow. Då ber vi riktiga böner. Då handlar det inte så mycket om mitt bankkonto längre. Då handlar det inte så mycket om min bil eller mitt hus eller mat i kylskåpet. Det handlar om människors frälsning. Amen. Att människor ska lära känna Jesus som sin personliga frälsare. Och sen så har vi uppdelning här ytterligare på olika är att inviga och heliggöras i bön. Din personliga bön. Det är faktiskt fel rubrik här. Jag vill säga att din personliga bön här. Två typer av bön står det. Men jag vill säga att det är faktiskt din personliga bön. Det här är någonting som är väldigt starkt. Att inviga, heliggöras i bön. Ske din vilja, inte min vilja. Amen. Det är att inviga sig till Gud. Gud, ske din vilja, inte min vilja. Wow. Och Matteus 26:39 säger Jesus här. Utan som du vill, Fader. Inte jag, du vill. Du inte ber om något utom hans vilja och verk i ditt liv. Amen. Det är någonting av en stark bön som du har i din personliga böneliv. Där du bara överlämnar dig själv till Gud och bara säger låt din vilja ske. Oftast när jag står inför beslut så brukar jag alltid be Gud låt din vilja ske. Jag vet en gång jag var erbjuden ett väldigt bra jobb och jag var väldigt excited och jag var liksom wow, det här är verkligen det jag vill göra. Och så bad jag, låt din vilja ske. Och Gud säger bara, nej, du ska inte ha det jobbet. Ja. Men jag sa nej tack. Och det är det som är så fantastiskt. Och bara lite kort tid därefter så fick jag ett helt annat erbjudande. Och det var bara så mycket bättre. Och jag fick så mycket tid med det som jag ville göra för Gud.
Amen. Det är det som är så viktigt, att du får tid till att göra det som du upplever att Gud lägger på ditt hjärta att göra. För det andra jobbet hade tagit den tiden för mig faktiskt. Så man ber inte om något. När du ber om hans vilja och planer i ditt liv, då ber du inte om en massa saker, utan då ber du att hans vilja ska hända. Amen. Alltså återigen, mycket av vårt böneliv med bönelister, det finns inte i Bibeln. Om att be Gud gör det, gör det, gör det, gör det. Vad då ska han göra det? Det är bättre att bara be Gud, låt din vilja ske i mitt liv. Halleluja! Jag vet min mor, varje morgon hon satt på bussen på väg till jobbet, så bad han, Gud låt din vilja ske i mitt liv idag. Amen. Vad hände? Det hände alltid häftiga saker varenda dag. Men vad var det Jesus sa? Jag gör bara det som min far visar mig. Jesus gick inte runt och talade om för Gud, nu vill jag göra det här Gud, nu vill jag göra det här. Gud gör det här nu, Gud fixa det här. Det gjorde han inte, han bad aldrig så. Han sa bara, Gud, ske din vilja. Och vet du vad, då får du ett spännande liv. Wow, då händer det saker. Och överlåtelsebön är också jätteviktigt att tänka på. I första Peter 5:7, han har omsorg om er. Halleluja, vi kan ge oss till honom därför att han har omsorg om oss. Amen. Och Matteus 6:25-27, bekymra er inte. Sök först Guds rike. Amen. Sök först hans rike. Så skall allt det andra tillfalla er. Det är fantastiskt. Halleluja. Och som sagt, Filipperbrevet 4:6, låt Gud få veta allt. Och det är det, alltså när du ber i anden så då säger den helige ande precis allting. Så lika bra du säger allt själv också, för det, den helige ande har redan talat om allt för Gud. Amen, så det är bara att köra på. Det finns inget att hålla sig tillbaka. Och Psalm 37:1-8 tar det här, oroa dig inte, lita på Herren, gläd dig i Herren. Och befall din väg till Herren och vila i Herren. Amen. Vadå? Befall din väg. Den väg du går på, det du är på väg emot. Befall dig i hans händer. Halleluja. Du ska inte gå den själv. Du befaller den åt honom. Amen. Du ger din väg till honom. Gud, jag är på väg åt det här hållet. Jag ger det till dig. Amen. Halleluja, behåll inte det för dig själv. Då ska du se att det händer saker. Wow. Då kommer det hända saker på din väg. Vi pratar mycket om att Gud, han har förberett en väg för oss. Amen. Men vet du, du kan också befalla din väg ifrån din sida. Inte bara, okej, tack Gud, du har förberett vägen. Jag vill gå på den. Men du också säger, jag befaller min väg till dig. Amen. Då är det från bägge håll. Det handlar inte bara om Gud. Det handlar om dig också. Halleluja. Det är både du och Gud är involverad. Och då händer det någonting. Amen. Du känner liksom, jag ska flytta dit. Jag ska göra det. Amen. Jag befaller den planen till dig Gud. Amen. Jag ger den till dig. Befall dina vägar, dina planer, dina tankar, dina idéer till Gud. Lyft upp till honom. Det är överlåtelse. Det handlar om överlåtelse. Det handlar om att du lyfter upp. Det här kommer in i en helt annan dimension i bönevärlden när vi börjar plocka fram det absolut innersta i oss och bara lyfter upp det till honom. Och ger det till honom. Ditt arbete, ge det till honom. Halleluja! Så han kan börja verka igenom det som är dina omständigheter. Befall dem till honom. Dina planer, dina tankar, dina idéer. Halleluja! När du befaller det till honom, då händer det någonting. Lita på honom. Förtrösta på honom. Gläd dig i honom. Halleluja! Vet du vad? Då, det är överlåtelse. Amen. Lärjungarna fick lära sig det. De gav upp allt.
Och Petrus han sa till Jesus, vad med oss då? Vi har ju gett upp allting. Ja, ja, sa Jesus. Ni ska vara hundrafalt igen. Amen. Och det är det. När vi ger allt till honom så ger han allt tillbaka. Men du vet att det är så mycket, mycket mer han ger tillbaka. Du vet att Gud är utan limit. Han har ingen begränsning. Så att det blir mycket, väldigt starkt när Gud börjar ge tillbaka i våra liv. Men det börjar med att vi överlåter oss. Att vi ger av oss själva. Att vi ger honom våra planer, våra drömmar, våra visioner. Ja, men det var Gud som gav mig visionen. Ja, men ge det. Halleluja. Och vet du vad, när du får någonting, när du får bönesvar, vad du än upplever, du upplever en välsignelse från Gud. Vad säger? Och jag ger det till den heliga ande. Amen. Så är det, så kan ingen stjäla det från mig. Djävulen kan inte stjäla någonting du har gett till Gud. Allt du ger till Gud, det är stöldskyddat och försäkrat. Så varför springer vi runt och behåller så mycket för oss själva? Vi ger det till honom istället. Halleluja. Amen. Så i 10:7 här, tillbakablick. Bekymringar vill kväva ditt böneliv. Jesus säger världsliga bekymmer kväver och du blir utan frukt. Mm. Så kasta alla dina bekymmer på Jesus. Amen. Halleluja. Återigen. Vi ger allt till Gud. Vi ger också till Jesus våra bekymmer. Låt honom ta hand om dem. Och som, alltså tillbedjan är så viktig överhuvudtaget. Och just formen tillbedja. För att det handlar ett att tjäna Herren. Och i tillbedjan, det gör vi mycket på fredagarna. Vi ägnar nästan en timme eller två bara åt tillbedjan. Vi ägnar inte en sekund åt bönämnen överhuvudtaget. Vi bara ägnar oss åt tillbedjan överhuvudtaget. Och det är så kraftfullt. Det blir så, därför att det är fin, du bara ger dig, du tjänar Herren. Halleluja, och det glömmer vi ibland. Vi är så upptagna. Vi ska ha 1, 2, 3 lovsånger och så ska vi ha annonsering och så ska vi ha en lovsång och sen så ska vi ha en predikan. Och sen tjuff, så ber vi för folk och sen så går vi vidare. Det är liksom så uppradat. Men vi behöver ibland bara ha tid till tillbedja. För det är där vi bara går in i tjänst inför Gud. Och går in för tronen i kraft av blodet. Så har vi frimodighet att komma in för tronen. Men det gör vi ju i tillbedja. Vi kommer in i hans portar med lovsång. Amen. Det är inte med massa bönebegär. Vi kommer liksom inte in till Gud med en stor säck med bönebegär. Liksom. Åh Gud, hej, jag har lite bekymmer här. Vet du, det har du klarat med den heliga ande redan. Du och heliga ande har redan tagit hand om den där säcken. När du kommer in för tronen och tillber och tjänar Gud är det en helt annan sak. Det är ingen säck med bekymmer där. Alltså. Det är bara Gud. Ditt fokus är honom bara. Halleluja. Amen. Och det handlar om i tjänst inför Herren. Och då talar Gud. I tillbedjan börjar Gud tala till oss. Apostlagärningarna 13:1-4. Och Saltaren 22:4. Han tronar på våra lovsånger. Så i dina lovsånger, i din tillbedjan. Det behöver inte alltid vara sång utan det kan vara tillbedjan att du upphöjer honom. Och att det blir en lovsång för honom. Och det handlar inte så mycket om att du ska sjunga i rätt tonart. Eller spela rätt ackord på gitarren alltid. Utan det handlar bara om att det är en ärlig och uppriktig och sann tillbedjan ifrån ditt hjärta. Och en del har väldigt lätt för det, andra har svårare för det. Men bara det att alla försöker, det tycker jag är det viktigaste. Det handlar inte om att alla är perfekta i det eller att alla gör det på absolut bästa möjliga sätt direkt.
utan det handlar om att göra det. Därför att det är en tjänst inför Gud. Och det är det som är så viktigt att förstå. Och framförallt, tillbedjan, den producerar glädje och styrka. Amen. Halleluja. Vi är så glada på fredagarna ibland så vi kan inte sluta här. Och har du varit länge i tillbedjan inför Gud, det är knappt du kan sova efteråt. Ja, men visst är det härligt. Och Lukas 24:50 säger så här, de vände tillbaka med stor glädje. Halleluja. Nehemja 8:10. Fröjd i Herren är er starkhet. Wow. Där ligger en hemlighet. Där ligger vår styrka. Att fröjda oss och glädja oss i Herren. Och då får vi uppleva styrkan. Halleluja. Och som sagt, Apostlagärningarna 16:22-25. De sjöng lovsånger mitt i prövningarna. Halleluja. Mitt i alla bekymmer. Mitt i allting. Då man tyckte, ja men nu är det i alla fall rättfärdigt att be en liten gnällbön här alltså. Nej. De tillbad. Halleluja. De tillbad och tackade Gud. Halleluja. Om det så var det här. Okej, var det här vår sista missionsresa Gud? Men det gör ingenting. Halleluja. Vi är redo. Amen. Och Gud befriade dem. Jag tycker, alltså, Johannes och Petrus, de var med och blev befriade av en ängel som kom in och tog ut dem i fängelset. Halleluja. Och ingen såg att de gick ut. Det var bara tomt plötsligt. Och senare så med Paulus och Silas, vad gjorde Gud då? Ja, han skakade hela platsen med en liten jordbävning. Så att han var säker på att fångvaktaren skulle bli frälst också. Och så var det startat en ny församling där. Amen. Vet du vad? Gud vet precis vad han gör. Ibland gör han det i det tysta. Och ibland så gör han väldigt liv och rörelse runt omkring. Och väldigt uppståndelse. Men vet du vad? Han får igenom det han ville och det han planerade. Halleluja. Vet du vad? Den där fängelsevaktaren hade ju aldrig, kanske inte blivit frälst. Om Paulus inte hade blivit fängslad. Ibland tänker vi, liksom, oh, vad hemskt att det hände. Men tänk om det inte hände. Det är kanske en hel familj som inte blev frälst. Bara för det. Det är att tänka liksom Guds perspektiv på det hela. Halleluja. Och se hans. Och det producerar glädje och styrka. Och i andra krönikeboken kapitel 20, 15-22 så kan vi ju läsa om hur man sänder ut lovsångsteamet före soldaterna. Det tycker jag är en häftig historia, vet du. De sände ut lovsångsteamet först. Halleluja. Till att sjunga lovsånger och pris. Och vad hände? Jo, fienden blev jagad på flykt. De blev så rädda så de sprang och gömde sig. Och hela segern kom genom lovprisning. Det tycker jag är häftigt. Bara lovprisning. Vet du vad? Ibland så behöver du och jag bara koppla bort alla våra tankar på vad är det som hindrar mina böner? Vad är det som är emot? Och vad är det för andemakter där och här och hit och dit? Vet du vad? Bara koppla bort allihopa och börja tillbe honom. Och bara söka honom. Vila i honom. Mitt i allting. Vet du, ibland så är när jag är riktigt bekymrad och massa tankar och man funderar liksom hur ska vi be för att få genomslag här och genombrott här och vilka andemakter kan det nu vara vi ska kasta ut. Och vet du vad, bara tänka, nej, slow down. Och så bara sätter jag på lite härlig, mjuk lovsångsmusik. Ibland är jag så uppjagad i huvudet. Nu sätter jag på någon sån här riktig jobbig kristen rocksång som totalt blåser ut hela huvudet. Högsta volym så det bara vrålar på. Och så har jag lyssnat så här 5, 10, 15 minuter så bara så sätter jag på någonting helt jättelugnt och så bara så här, åh Gud, här nu ska jag ägna mig åt dig lite. Nu har jag tömt huvudet.
Alltså det funkar för mig, det kanske inte funkar för andra. Men vet du vad det bara liksom bryter allting. Det är det handlar om. Bara bryt allt, bara koppla ur. Och bara bryt och sen bara vänd dig till honom. Och bara få rensat luften lite runt dig själv. Och framförallt den här uppe. Blås ut den ibland. Nej men det är sant. Sen så kan du liksom slappna av och börja tillbe honom. Halleluja. Ja? En del lyssnar på opera och dansar runt i eller någonting annat bara för att bara få bort tankarna. Men alltså vi är olika som människor. Jag tror min fru skulle aldrig klara av den där rocksången. Hon hade ju dött på kuppen. Men alltså men det är såna vi är. Amen, vi är lite olika. Men det är just det här, bara skiffla bekymren åt sidan och sen bara Gud. Amen. För det är så lätt du och jag, vi börjar tänka, nu är det här, vad är det här nu, varför är det så här, varför nu måste vi liksom be så här, nu måste vi liksom tänka på det här och vi börjar liksom formler bara vråla runt här, jag måste hitta någon att be tillsammans med och du blir bara mer och mer stressad liksom än att bara stoppa allt det där. Alltså, du och jag kan vara så religiösa i formler. Och vi tror liksom det är lösningen. Och ju mer pressade vi blir, ju mer formler liksom. Och vi tar fram liksom, här är papperna från bibelskolan, så här ska man göra. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Det är 7 punkter för framgångsrik bön. Halleluja, nu måste vi ta dem här ordentligt. Men hallå, vänta bara, slappna av lite. Och så bara tillbe honom, tacka honom. Var glad i honom. Halleluja, pappa här är jag. Nu har jag ställt till dig igen. Du vet, det är det som är så fantastiskt. Att få känna sig lite som så här rikemansson. Som går till sin pappa som är knösarik, som har liksom 110 Mercedes i garaget och så vidare och egen helikopter. Det är liksom att komma in för Gud liksom. Det är en sån pappa vi har. Han har obegränsat med resurser. Och bara få komma in för honom och säga, nu har jag ställt till det. Han säger, vad ska vi nu hitta på för att lösa det här? Ja men tänk, ibland måste vi tänka utanför vår box. För vi tänker oftast väldigt begränsat. Vi har en far i himmelen. Han är totalt obegränsad. Amen. Halleluja. Om han behöver förflytta dig från en plats till en annan plats. Han gör det på en hundradel sekund. Ja, men han gjorde ju det med Filip. Så var han på en annan plats. Han är obegränsad. Nu ber vi Gud välsigna mig en jetflyg för att jag behöver ta mig snabbt därifrån. Nej, varför be om jetflyg när vi har helt gratis flygfrakt? Filip Express heter den. Amen, halleluja. Jag vet en broder, han var i Spanien och predikade och han behövde en tolk för han var från England och i Spanien så är de inte så duktiga på engelska. Så kom hans tolk inte. Så han gick fram där och så proklamerade han. I Jesu namn så befaller jag min tolk här nu. Och i samma sekund så stod han i mittgången. Och han bara hoppade upp på scen och liksom predikade. Och tolkade hela predikningen. Och efteråt så sa han. Jag hade fått motorstopp och jag stod där på parkeringen med bilen och undrade hur i all världen ska jag ta mig till kyrkan. Och i nästa sekund var jag där. Amen. Vet du vad, det är Gud. Det är en sån
far vi har. Så ibland så är det viktigt att vi får bara koppla bort våra formler och ibland bara bli tyst i vårt tungotal också. Och bara slappna av. Och gå in i tillbedjan till honom. Bara för den han är och vad han betyder för oss. Och vi får liksom öppna våra ögon och verkligen förstå vem det är vi talar med. Vi talar inte med vem som helst. Vi talar med mannen som har skapat allting som bara finns runt om oss. Han har gjort det. Han har bara talat med sitt ord och så är det där. Vet du, det är häftiga saker. Och han tillåter oss att komma inför honom och tala med honom. Han är inte ett dugg högmodig. Utan han bara, kom här nu, kom nu. Nu ska vi ta tag i det här. Amen. Är inte det underbart? Det är en sån far vi har, vet du. Och tänka sig ha en pappa som bara sticker handen i fickan så finns det hur många tusenlappar som helst. Om det är det du behöver. Nej men alltså, du får faktiskt vara ett rikemansbarn. Petrus skriver att vi är konungsliga. Vi är konungsliga, vi är kungabarn. Kungen har inga begränsningar. En kung i ett land kan göra precis vad han vill. Han kan köra hur fort han vill. De kan inte ge några fartböter till honom. Han kan bryta alla regler i landet, men de kan inte göra någonting åt honom i alla fall, för han är kungen. Det är häftigt egentligen. Han gör precis vad som passar honom. Eller drottningen också för den saks skull i Danmark. Men hon gör det hon vill. Det är klart hon inte går ut och bryter en massa lagar och regler som skulle skada andra människor. Det är ju naturligt, men de kan göra vad de vill. Vi är barn till en kung som bestämmer. Halleluja. Men vi är också hans prästerskap. Vilket betyder att vi ska tjäna honom. Amen. Prästerskapet, vadå? De tjänar Gud. Halleluja. Amen. Många tror liksom präster är sådana som går runt och välsignar människor. Nej, präster är där för att tillbe Gud. Amen. Det är prästens uppgift att tillbe, upphöja Gud. Halleluja. När prästerna stämde upp i lovsång och tillbedjan i det nybyggda templet, då kommer Guds kraft så starkt över platsen så alla faller till marken under hans kraft. Amen. Vet du vad? Det är Gud. Det är den Gud vi tjänar. Inför honom så kan vi inte stå upp längre. Inför honom så klarar vår kropp, då bara faller den omkull. Amen. Den blir totalt kraftlös. När Gud är i närheten. Halleluja. Amen. Så här avslutningsvis. Halleluja. Så vad vi förstår här är. Att Guds ord. Den lär oss om olika typer av bön. Bön i enhet. Tillbedjan. Bön. Överlåtelsebön. Invigelsebön. Det är olika typer av bön. Halleluja, det finns ett register här med olika böner. Det handlar inte bara om att hela tiden hålla på med förbön. Det handlar om att ge sig själv också. Halleluja, att låta Gud verka. Att Gud i den heliga ande verkar i våra liv genom bönen. Halleluja. Det finns så många fler sidor i vårt böneliv som vi behöver öppna upp. Och låta Gud börja verka i våra liv. För att verkligen bredda vår bön. Och verkligen fördjupa vår bön. Att vi verkligen förstår djupet i bönens kraft. Och i kommunikationen med Gud. Och att det inte bara handlar om jag och mig och mitt och mina behov. Hela tiden. Utan det handlar faktiskt om alla andra. Och sen så kommer Gud lösa mina behov i alla fall. Vi vänder på kakan. Det är inte jag som behöver förbön. Jag måste be för andra.
Halleluja, jag behöver inte springa fram för att få förbön hela tiden. Det är faktiskt jag som ska be för alla andra. Så kommer Gud svara på mina böner också. Halleluja, det är inte jag som ska ha, det är jag som ska ge. Amen. Halleluja, ibland är vi är bara så fokuserade, jag ska ha, jag ska ha, jag ska ha, jag ska ha. Och vet du vad, vi bara släpper det. Amen. Och bara släpper det. Och så bara kan vi börja ge ut hela tiden. Bara ge ut. Vet du vad, jag har ställt mig upp och ska predika. Jag har haft feber. Jag har varit förkyld och jag har haft ont i halsen. Men när jag kliver ner från den talarstolen så är jag fullt frisk. Amen. Halleluja. Det handlar inte om mig. Det handlar om att ge. Men när jag gav så gav Gud mig någonting tillbaka. Det är det handlar om. Det är det som är, det är så fantastiskt. Jag har ställt mig upp och nästan inte haft någon röst kvar. Och då säger de flesta, ja men då ska du helst hålla tyst och du inte förstör den lilla röst du har kvar. Nej, då har jag predikat mer än någonsin alltså. Halleluja. Men vet du vad? Det finns en förlösning i det där. Vet du, när Jesus helade den här blinda mannen och kletade liksom lera och grejsimorgs på hans ögon. Vad säger han till honom? Gå bort dit och tvätta av dig. Mannen är ju blind. Snälla Jesus, kan ta lite förbarmande över honom. Han ser ju inte. Nej, han säger, mannen går bort och tvättar av sig. Halleluja. Ibland så krävs det att vi gör någonting. Inte bara bli de här mottagarna som ska sitta där med armarna i kors och inte göra någonting. Och när pastorn frågar någonting så måste man säga, så säger man alltid, nej, jag måste hem och be över det först. Bara släng det ut i det. Hur vilt det än är som pastorn frågar dig om. Och sen så kan det bli den välsignelsen. Det kanske är just dörren som öppnar upp det där som du faktiskt ville göra, som du alltid undrar över, varför sker det aldrig i mitt liv? Ja, men Gud har ju sagt, och jag har fått profetiska ord och det ena och det andra, men det händer aldrig. Och det är bara det att varje gång pastorn kommer och frågar dig om någonting som inte är det, så säger du nej tack. Du säger du alltid nej, jag måste hem och be över det först. Och så länge du inte är trogen i det lilla så blir du aldrig satt till det stora. Amen. Men vad säger nu Jesus om bön? Halleluja. Du vet, han var ju bönexpert om någon annan alltså. Han var uppe hela nätterna och bad. Halleluja. Men först och främst en liten återblick på det vi har sagt. Att ordet lär oss om de olika typerna av bön. Och vad som framförallt lovprisning vill driva fienden bort ifrån dig. Halleluja. Så istället för att vara bekymrad över hur du ska kasta ut honom, så bara lovprisa Gud, så försvinner han ifrån dig. Halleluja. Det är livsviktigt att du vet hur du ska be. Amen. Det är livsviktigt. Det är livsavgörande. Därför att det är en livsstil. Därför är det livsviktigt att veta också hur du ber. Amen. Det är därför vi tar den här tiden och talar om de olika typerna av bön. Därför att det är så viktigt att verkligen förstå hur jag ber och vad jag ber. Att jag inte bara ber för att be, utan jag ber konkret. Jag ber konkret vad det är för behov jag har till Gud. Och jag tror verkligen att han vill och han kan. Och han kommer att besvara den här bönen. Amen. Och jag tillåter inte tvivel. När jag ber för någon så gör jag det konkret. Jag ber inte Gud välsigna världsmissionen. Snälla, var lite konkret. Och du behöver inte gå igenom varenda missionsprojekt varenda gång du ber. Om du känner till 100 missionsprojekt så måste du inte be för alla 100 varje gång. Utan ta någonting, be för någonting varje gång. När du är på din kammare däremot, då kan du ju be för. Men alltså, be för världsfred och det ena och det andra. Lägg av med det där. Börja be för konkreta bönämnen. Som verkligen säger någonting och som är konkret. Och är det någon du vill be för, så säg namnet på den personen och be för den. Välsigna. Halleluja.
Amen. Så var konkret i dina böner. Alltså, Gud, ge mig en cykel. Jaha, cykel, ja, det finns många att välja på. Nej, Gud, jag behöver en blå cykel. Jag vill att det ska vara 3 växlar på den. Jag vill att det ska... Amen, bli lite konkret. Be du om någon som du vill leva tillsammans med, så be konkret. Jag vill att det ska vara en människa jag kan stå ut med. Ja, men alltså, vi kan kommunicera och prata och liksom ha trevligt tillsammans. Många säger att han ska ha mustasch och det ska vara se och så. Alltså, det blir lite för detaljerat. Men börja be till Gud. Vad för typ av människa vill du gärna leva tillsammans med? Halleluja! Och att han får vara liksom med. Halleluja! Och likadant om du behöver ett nytt arbete. Ja, men tala om för Gud att jag vill jobba med någonting administrativt och gärna dagtid och jag vill ha så mycket i lön och så vidare. Det kan du göra, var konkret. Och inte bara, ja, jag vill jobba på det företaget. Jag begär ett jobb där. Nej, ta det lite lugnt. Gud kanske vet någonting mycket bättre. Amen. Så vi bör, liksom, det är när vi är detaljerade så behöver vi inte bli så detaljerade att det måste vara någonting specifikt, men vi ändå kan förklara vad vi vill ha. Amen. Halleluja. Och Jesus, han pratade om principer för bön. Halleluja. Och i Matteus evangeliet 6, kapitel 6 och vers 5. Och då tar just Jesus det här om att inte bara formulera en massa sättningar. När ni ber ska ni inte vara som hycklarna. De älskar att stå och be i synagogorna, i gatuhörnen, för att synas av människor. Amen, säger jag er, de har fått ut sin lön. De får ingen bönesvar alls. De har redan fått uppmärksamheten. Så be inte för att få uppmärksamhet. För ber du för att få uppmärksamhet så får du alltså inget bönesvar. Kort och gott, med andra ord. Nej, när du ber, gå in i din kammare, stäng din dörr och be till din fader i det fördolda. Då ska din fader som ser i det fördolda belöna dig. Halleluja. Vi ber inte för att bli sedda och hörda. För de många orden och de fina frasernas skull. Utan de har redan fått sin lön. Så de har fått uppmärksamhet. Jag föredrar bönesvar istället för uppmärksamhet. Om jag ska vara ärlig. Amen. Men däremot, Gud, han hör i det fördolda. Halleluja. Därför är det så skönt att bara stänga sin dörr och så be. Lugnt och stilla till honom. Halleluja. Eller, ibland så kan det vara skönt att bara få skrika ut också. Om man känner sig riktigt förtvivlad så kan det vara skönt att få skrika ut också. Amen. Och han blir inte rädd. Det kan jag lova dig. Halleluja. Ja, men alltså, ibland så kan ens barn komma hem ifrån skolan och är jättearga och kasta saker omkring sig och allt möjligt. Och är sura och tvära för någonting. Ja, men säga till dem att bli lugna då. Utan säga, nej, men, snälla vän, vad har hänt? Vad har hänt? Varför är du sur? Det är ju naturligt. Halleluja. Ibland så behöver man, de får ropa ut lite och sen så blir allting bra igen. Så bli inte sedd, be inte för att bli sedd och hörd av människor. Privatbön är viktig och absolut livsviktig för individens andliga liv. För ditt liv, för ditt andliga liv, för din tillväxt. Och låt inte din bön vara bunden av ritualer och upprepning av fraser. Det nämner Jesus i Matteus 7:7.
Alltså det ska inte vara fraser. Det är, alltså, du upprepar detsamma hela tiden liksom. Det är inte det. Inlärda böner. Du får gärna be Fader vår. Men ibland så använder jag Fader vår bara som ett stöd till, som rubriker i det jag ber. Inte att jag bokstavligen ber Fader vår. Och ibland så känns det rätt att be Fader vår bara så som den är. Men det är inte det det handlar om. Det handlar om bönen. Hela bönelivet. Och grundläggande beståndsdelar i bön utifrån Herrens bön. Matteus 6, 9-13. Det är först och främst lovprisningen till Gud. Det är det som kommer först i bönen överhuvudtaget. Det är lovprisningen. Och vad alltså sätter Gud först. Amen. Och sen kommer det till vårt dagliga behov. Där kommer våra behov. Och sen så förlåtelsens principer. Att vi förlåter dem vi har sårat. Och vi också förlåter dem som har sårat oss. Amen. Och så också befrielsen. Utfri oss från frestelse. Amen. Halleluja. Vi alla blir utsatta för frestelse. Alltså måste vi be om att bli utfri från frestelse. Amen. Så frestelse är inte någonting som bara du drabbas av. Utan det drabbas även jag av. Amen. Alltså Petrus han skriver det. Tro inte att ni frestas mer än alla andra. För de får uppleva exakt samma frestelse som du. Amen. Jag tycker det är väldigt härligt. Det står till och med i Bibeln. Amen. Och Paulus han understryker, Herren ska inte låta dig frestas över din förmåga. Amen. Så du, när du blir frestad så kommer du ändå överleva. Men du blir frestad och du kommer bli frestad. Det kommer inte sluta bara för att du övervann den förra frestelsen. Då kommer det snart en ny. Amen. Halleluja. Så därför så behöver vi be om det. Skydda oss. Hjälp oss. Befria oss. Amen. Halleluja. Och som sagt, pågående bön. Och det är bön som lägger vikt på far- och sonförhållandet. Amen. Jesu bön var alltid sonens bön till fadern. Halleluja. Att Gud är vår far. Med oanade resurser. Halleluja. Det finns inga begränsningar hos honom överhuvudtaget. Han till och med kan skapa en helt ny jord. Men nu vill han fullfölja den plan han har för den här jorden. Men vi vet att han skapar en helt ny jord en dag. Och den ska vi leva på. Amen. Halleluja. Så Matteus 7:7-11 säger be och du ska få. Sök, du ska finna, banka på och det ska öppnas upp för dig. Halleluja. Och Lukas 11:5-13 säger goda gåvor från fadern som är goda. Wow. Halleluja. Och pågående tro, inte vantro, tvivel får resultat. Så alltså pågående bön, pågående tro, det ger resultat. Halleluja. Det innebär att har du ett bönämne så är det någonting som du ligger och mumlar lite på hela tiden. Halleluja. När du vill se en skörd på ett område i ditt liv så släpper du inte den. När du fixar i ordning en liten odling i din trädgård och planterar någonting där. Så är det inte så att du bara liksom fixar till det lite snabbt och så trycker du ner fröna där och sen så glömmer du det. Så kommer du tillbaka där i september månad och undrar varför är det ingen skörd här? Det är bara massa ogräs. Vad är det jag sådde någonstans? Nej, hela sommaren går du där och fixar och grejer. Du vattnar och plockar bort ogräset så att det du har planterat får växa.
Och likadant är det i ditt böneliv. Du måste gå och plocka ogräset. När du har ett bönämne så det är en pågående bön som pågår hela tiden. Halleluja. Du ber den här skörden, mot den här skörden tills du ser den skörden. Halleluja. Tills du ser det växa upp och till det fyllde det ska bli till. Och när du ser resultatet så vill du bli fantastiskt glad. Halleluja. När du får bönesvaret därför att du har varit med och fött fram bönesvaret genom din bön. En innerlig inre bön som pågår hela tiden. Halleluja. Du vattnar din sådd med att be i tungor. Du vattnar och ser att det är fuktigt så att det växer. Så det inte torkar ut och dör. Amen. Vet du vad, ibland så bara kastar vi ut saker och sen så lämnar vi det där. Det ska vi inte göra. Utan det är en pågående bön, det är en pågående tro. Halleluja. Jag har planterat squash här. Jag vet att det ska bli squash. Amen. Halleluja. Och sen så blir jag väldigt förvånad i september om jag hittar gurka istället för squash. Nej. Jag förväntar mig squash. Och det är likadant när du börjar be till Gud om någonting konkret. Så förväntar du dig att se det. Halleluja. I tro så bär du dig den där blå cykeln med tre växlar. Om det är det du har bett för. Amen. Halleluja. Du bär dig i tro tills du ser det. Amen. Eller om det är en bil så bär du den i tro tills du ser den. Halleluja, det är det som är så viktigt. Vi släpper det inte för vi ser det. Halleluja, och det är då vi får se de här fantastiska bönesvaren. Så som Jesus talar om, pågående bön. Du skall få, amen. Och du skall finna. Och det ska öppnas upp för dig. Halleluja, men du måste banka på. Du måste vara enträgen. Du får inte ge upp. Halleluja. Utan du står på. Du står på. Gud. Det handlar inte om att tjata. Utan det handlar bara om att bära bönen fram till mål. Daniel när han bad i 21 dagar. Han bad på ett löfte. Han bad inte ett behov. Utan ett löfte som Gud hade gett. Gud, du har lovat. Och nu ska det ske. Amen. Och det bar han i 21 dagar innan ängeln kom och sa, du har fått bönesvaret. Halleluja. Och det är det att inte släppa det, utan du håller det. Halleluja. Har du planterat någonting så förväntar du dig att se det växa upp. Halleluja, vad det än är för behov du har i ditt liv så släpper du inte utan du låter det vara, det är en pågående bön och du håller fast i det i Jesu namn, det här ska bli, så här ska det bli, det blir det här, amen. Halleluja, och du släpper det inte en sekund utan du håller fast i det, amen. Hur länge bad vi för att vi skulle ha en permanent lokal? Det var ett bra tag, ja. Men vi fick det. Halleluja. Och det är det som är så fantastiskt. Vi får det. Men Gud testar oss. Gud prövar oss. Vill ni verkligen? Halleluja. Och det fanns lite olika tankar och idéer. Och därför tog det lite tid. Men när alla slutligen var helt överens om. Nu. Det enda är att vi får en egen lokal. Då gick det hur fort som helst. När alla de här olika tankarna och viljorna hade försvunnit. Och alla andra idéer hade liksom gått till vägs ände. Då fanns det bara ett alternativ kvar. Och när alla var eniga i det alternativet. Då tog det egentligen inte så många veckor tills vi faktiskt fick den här lokalen. Så just det. Gud väntar ut oss. Tills vi verkligen är på den punkten att nu är det här som är enda lösningen. Halleluja. Och det är det som är så underbart att se när Gud gör det.
Halleluja, och det är det som är så viktigt. Och även om vi tappade någon på vägen, som va, det händer aldrig någonting, Gud svarar aldrig. Så, så kan de ju konstatera att idag har ju faktiskt Gud svarat på den bönen. Amen. Halleluja. Så det gäller den här uthålligheten. Men du vill alltid på vägen ha någon som trillar av. Som säger, nej det sker aldrig, det händer inte, det kan inte gå, det fungerar inte. De försvinner. Till slut så är det bara den där lilla som är överens kvar. Och då gör Gud det. Då bara bryter det igenom. Halleluja. Och det är det som är så viktigt att se. Att vi måste komma till den punkten. Och ju fortare vi kommer till den punkten, desto fortare får vi också se bönesvaret. Och vi får se skörden, genombrottet, vad vi än ber för. Eller helandet. Så får vi se det i våra liv. Men allt sammans, det föds hela tiden genom vår bön. Ekonomisk genombrott och frihet. Ja, men det föds i bön. Amen. En del tror att om jag ger så mycket så ska jag få så mycket tillbaka. Nej, det fungerar inte så. Det fungerar bara genom bön. Halleluja. Därför är bön inte en tjänst. Bön är en livsstil. Amen. Och där avrundar vi idag. Så ska vi nästa tisdag tror jag det är Oskar. Men tisdagen efter det så ska jag fortsätta med sista delen i det här ämnet om bön. Halleluja. Och jag tror du har blivit riktigt välsignad. Bara prisa och tacka dig Jesus för den här kvällen. Bara tacka dig för att vi får ha den här fantastiska förmånen. Att mötas. Att få studera ditt ord och gå in i ditt ord. Och även för våra kära systrar och bröder som följer med via nätet. Att de också online kan få känna välsignelsen i att vara i ditt ord. Att verkligen få fördjupa sig och få känna, lära känna nya sidor av bön. Att verkligen få gå ännu djupare in i bönens styrka och kraft. Och i kommunikationen med dig Fader. Genom tillbedjan, genom lovsång, genom bön, konkret bön och genom bön i enighet. Allt det som styrker oss och hjälper oss och som får oss att växa i vår andliga liv. I Jesu Kristi namn. Amen, amen.